Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag så kommer det en video som många av er har frågat om länge. Jag heter Maria Ekblad och jag jobbar som fotograf i Göteborg och jag fotar gravid, nyfödd familjer och barn i min studio. Jag får ju supermycket frågor om min kamerautrustning och det är de här sakerna som jag använder för att fota alla mina bilder med i studion nu för tiden. Om vi börjar med kamerautrustning så är det ju min Canon 5D Mark IV som jag fotar med på alla mina fotograferingar i studion. Jag har haft den sedan 2018 och det här är verkligen min arbetshäst. Jag tycker verkligen så himla mycket om den här kameran. Den kan ha dubbla minneskort vilket gör att det är en bra backup. Och jag tycker att den är snabb, har fina färger, den har touchscreen på skärmen och den har alla funktioner som jag tycker om att använda. Jag tar verkligen alla mina professionella bilder med den och jag planerar att använda den tills den dör, mer eller mindre. Nu har en knapp ramlat av från den nyligen så vi får se hur länge den kommer hålla för jag är ändå inne på 1920, ja, mitt tredje år med den. Och när man fotar så mycket som jag gör så får vi se hur länge en slutare håller. Som backupkamera har jag också min Canon 5D Mark III. Det är ju den tidigare versionen av den här kameran och den har jag egentligen bara för att om den här kameran skulle gå i 1000 bitar så kan jag bara plocka upp den och fortsätta fotograferingen med ungefär samma förutsättningar. Och jag tycker det är superviktigt att man har backup-utrustning och det kommer ni ju märka i den här videon. Men just för om man har betalande kunder så kan man ju inte bara, jag tar resten av bilderna med min iPhone. Nej men man måste ju kunna lösa situationen. Så därför tycker jag det är så himla viktigt att ha två. Sedan så har jag ju också min Canon EOS R som jag filmar med nu. Och den använder jag ju i studion bland annat för att göra mina YouTube-videos. Men jag använder den också för att ta bilder på mig själv till min Instagram, till omslagsbilder på min YouTube-kanal och till min hemsida. Jag använder den också för att filma behind the scenes och jag gör väldigt mycket små mini-vloggar nu för tiden på min Instagram story. Så allt som jag filmar med använder jag den här kameran till. Den har ju väldigt bra autofokus, den är tyst och snabb när man filmar och ja, tycker den är väldigt trevlig kamera. Om ni vill ha mer med de här kamerorna eller få några jämförelser eller så får ni jättegärna kommentera det här nedanför så kan jag berätta mer om dem och varför jag har valt dem. Mitt huvudobjektiv när jag fotograferar i studion är mitt fasta 50mm 1,2. Jag har också haft det här i många, många år och planerar att använda det så länge jag bara kan. Jag tycker att 50mm är en väldigt fin brännvidd. Jag tycker att människor får väldigt fint ansikte, man får fina proportioner och det är inte så mycket distorsion. Därför så gillar jag det väldigt mycket. Jag har också som reserv i studion ett annat 50mm 1,8 som jag också har som backup ifall något skulle hända med det här objektivet. Utöver det så har jag också ett fast 35mm och det använder jag främst när jag fotar syskonbilder eller nyfödd bilder där jag fotar uppifrån och vill ha lite mer med i bilden. Jag tycker också det är en jättefin brännvidd och använder det som komplement också. Batterier och minneskort är något som går varmt åt här i studion. Jag har ju hur många som helst eftersom jag fotar väldigt mycket. Och jag försöker att inte radera några sektioner från minneskorten innan jag har levererat dem till kunden. Blixtsändare är ju någonting som jag också har många av i studion ifall någon skulle lägga av, vilket faktiskt hände med en gång. Och jag vet inte vad jag gör med de här, men de håller ju inte så bra för mig. Därför har jag också sådana i reserv ifall någonting skulle hända med dem. Sen när det kommer till ljus, då har jag min dagsljuslampa från Godox som jag har tidigare gjort en video om som jag lägger till här uppe. Och den använder jag också när jag filmar som nu och behöver lite mer ljus i ansiktet. Jag tycker att det ger ett mycket mer enhetligt ljus än fönsterljus och jag använder den nu till alla mina YouTube-videos. Och även ibland när jag tar bilder på mig själv och det är för mörkt ute. Och sen det som jag får mest frågor av allt om är ju vad jag använder för blixt.
Och jag har berättat om det i tidigare videos. Men jag har två blixtar från Elin Chrome. Det är två stycken D-Light RX2. Och det här är ju egentligen några superbilliga blixtar för att vara studioblixtar. Jag köpte dem för länge sedan och jag tycker att de fortfarande funkar bra. Så jag har inte sett någon anledning till att uppgradera dem just nu. Utan istället så har jag bytt ljusformar när jag vill ha lite annat ljus. Just nu fotar jag med en ljusformel som är 135 cm. Den är svart på utsidan och silvrig på insidan för att jag börjar tycka om lite mer kontrast i mina bilder. Tidigare när jag hade lite plattare ljus, då fotade jag med ett stort 180 cm paraply som var vitt både på insidan och utsidan för det var ett väldigt mjukt ljus som nästan liknar ett fönster. Och samma där, nu kom de här blixtarna i ett tvåpack, men annars hade jag också haft två blixtar just ifall någon skulle sluta fungera någon gång. Och jag fick en kommentar en gång när någon sa att de här blixtarna kostar ändå några tusen, men när det kommer till professionell kamerautrustning så tycker jag ändå att de här är väldigt prisvärda och de kostar ganska lite jämfört med vad blixtar kan kosta. Så det är vad jag använder för att göra mina bilder i studion. Jag hoppas det var intressant och inspirerande. Och så hoppas jag att du prenumererar här om du inte redan gör det. Ha det superfint så ses vi snart igen i en ny video här på min kanal.